Idag ska vi visa hur man gör en nyckelring och ett halsband av 2 gamla nyckelringar. Du behöver bilder, nyckelringar, ståltråd, tänger, påse, modpodge, snöre, linjal. Börja med att skriva ut och klippa ut den bild som du vill sätta i nyckelringen. Tänk på att mäta insidan av ringen. Ett tips är också att sätta bilden inne i ringen mellan de 2 metalldelarna. Dubbelkolla att storleken på bilden passar. Använd sedan en rundad tång för att göra en rund ring med ståltråden som du kan använda för att fästa de olika delarna med. Ett tips är att spara ryggen på ett gammalt collegeblock när du ska slänga det. Det är det som används som ståltråd i den här videon. Trä nu igenom ringarna i nyckelringarna och sätt i bilden som du valt upp. Använd ett underlägg ifall limmet skulle rinna över. Fyll sen i hålet med modpodge. I detta fallet använder vi Dimensional Magic för att få till glaseffekten över bilden. Försök att undvika bubblor i limmet. Låt sen limmet torka i 24 timmar. I nästa steg ska vi mäta ut hur långt halsbandet ska vara. Se till att få extra marginal då vi kommer att använda en bit till att knyta 2 knutar. Här gör vi knutarna så att det kommer gå att justera längden på halsbandet när det väl är på. Mät på samma sätt ut bandet för nyckelringen. Här visar vi hur du knyter en 2-strand walnut. Börja med att göra en ögla i klockans riktning. Ta det vänstra snöret och trä igenom och över det högra snöret. Trä sen runt och under alla snören och in genom öglan längst till vänster som i videon. Dra åt knuten och repetera tills du tycker att det är tillräckligt långt. Gör en sista ring med hjälp av den rundade tången och trä igenom snörena och knyt fast. Glöm inte att prenumerera så att du inte missar nästa video.